Vilket namn va? Prästhusberget. Någon gång på 1700-talet har det skrivits ner att det under medeltiden låg ett kapell nedanför det här berget. Och en munk som hade hand om det kapellet, han bodde här nedanför. Och på så sätt uppkom namnet Prästhusberget. På den platsen där munken bodde, där är det åker nu. Och en dunge med sten där ute har registrerats som fornminne. Högst upp på Prästhusberget, ja det är ungefär 130 meter högt, finns rester av en av Norrlands mäktigaste fornborgar. Faktiskt den största av totalt 6 fornborgar som finns i vårt landskap. För 1500 år sedan valde nybyggarna att bygga en fornborg just här uppe. Men lite gåtfull är den. Inga undersökningar har gjorts och inga fynd har rapporterats. Undra just varför borgen byggdes. En del tror att fornborgar har använts när fienden angrepp. De flesta borgar ligger just på ett sånt här berg med naturliga branter runt om och borgmurar som spärrar av den väg man lättast tar sig upp. Fornborgen här på Prästhusberget hade dessutom dubbla borgmurar. Här finns sammanlagt 120 meter långa stenmurar. Andra tror att man i fornborgarna ägnade sig åt en ganska fredlig verksamhet. Man har nämligen hittat malstenar, vävtyngder, keramik och smidesrester vid vissa borgar. Och vapenfynd i fornborgar, de är sällsynta. Det finns också de som tror att fornborgarna var ett slags symboliska monument, ibland med religiösa inslag. Och någon har forskat fram att fornborgar, de byggdes gemensamt av bygdens invånare som ett igenkänningsmärke i landskapet. Ja, vad ska man tro på? Vad tror du att fornborgen på Prästhusberget har använts till?